En stor applåd för Niklas Östlind. Tack så mycket, och jag tänker att den här applåden går vidare till Ralf Nyqvist som är den egentliga huvudpersonen här. Jag har haft förmånen att få arbeta med en utställning som har tagit hela hans kvarlåtenskap eller hans samlade arbete som har donerats då till Helsingborgs museum som utgångspunkt för en utställning och en bok. För mig var Ralf Nyqvist känd. En av de viktiga fotograferna från 70-talet och framåt i Sverige. Inte så känd som man borde vara. Det tänkte jag också vara väldigt intressant att titta lite närmare på. Hur kan det komma sig? Vad beror det på att vissa namn blir väldigt reproducerade och visade och andra faller lite i glömska? Nu ska jag ju säga så att Ralf Nyqvist är ju fortfarande i livet. Även om han då är sjuk så att han inte har själv kunnat varit delaktig i det hela. I en katalog till en utställning som var på Malmö konsthall 1993. Och där ingick David, Ralf Nyqvist, Jacques Werup, poeten och dessutom Gary Johansson. Och den hette Från Skåne. Och i den så skriver Ralf Nyqvist en kort liten text som avslutas med dessa ord. En fotografisk bild är inte detsamma som det som hände framför kameran. Med hjälp av denna har jag omvandlat händelsen till något helt annat, nämligen till ett fotografi. Dessa bilder är ingenting annat än fotografier från Skåne. Eftersom det var en utställning med bilder från Skåne. Jag skulle vilja kalla det här för en typ av programförklaring. Även om inte det egentligen passar så väl in. Därför det är lite pretentiöst. Men här kondenseras ändå, skulle jag vilja säga, det som är Ralf Nyqvists själva förhållande till fotografi. Och hur speciellt det är i en svenskt sammanhang kommer jag att försöka visa fram här nu. Nu ska jag visa några bilder utan egentligen kommentera dem så mycket. För det är så när man då haft möjlighet att titta på, alltså det är ju tusentals inskannade negativ, så kan man börja identifiera då olika typer av alltså bilder som återkommer. Även om motiven är annorlunda eller varierar så kan man se att det är någonting där som man känner igen från den här fotografens förhållande till kameran, till den fotografiska bilden och till den verklighet som skildras. När jag gick på högstadiet så var vi inte så många som var jätteintresserade av bildämnet. Vi var två som satt längst fram i klassen. Det var jag och så var det en kille som gick in det som då kallades OBS-klass. Då var man lite större helt enkelt och så fick man lite extra tillsyn. Vi älskade bild. Vi hade en lärare som hette Herta Vyke som var helt otrolig. Hon gav oss i uppdrag en gång att rita en bild med fem personer. Men där de skulle synas så lite som möjligt. Jag tyckte det var en jättesvår uppgift men min kompis han löste den alldeles utmärkt. Och den såg ut ungefär så här. Det var liksom armar som stack in från kanten. Man såg egentligen att nästan aldrig människorna utan det var bara delar av dem. Och så är det ju med den här bilden. Tänk att det här som egentligen inte, alltså, jag vet nu, jag ser ju att ni är ju den åldern att ni har ju varit med om analog fotografi där man kunde lämna in och få tillbaka bilderna på en timme. Jag jobbade på ett sånt labb när jag var liten. Och då fick man som favör plocka bort bilder som var misslyckade. Och de såg ut ungefär så här. Alltså man hade missat att få med människorna på bild ordentligt. Någon var för nära. Det fanns ingen händelse i bilden. Så. Precis som detta. Eller de här. Eller den. Trots allt det här är på många sätt. En amatör skulle säga så här, gud vad dåliga bilder. Ska det här verkligen förtjänas att hängas upp på liksom, Dunkers kulturhus? Så.
Man, inte, liksom, man ser ju inte personerna. Ett konstigt träd i mitten. Så är det inte riktigt skarpt heller. Det ska ju vara skarpt i mitten. Det har man fått lära sig. Ja, så det är uppenbart att det här handlar ju om någonting helt annat. Nu vill jag backa lite. För här med vad, vem man är som fotograf. Och vilka räckvidd man får och synlighet och sådär. Det har ju också att göra med olika sammanhang och cirkulationer. Ur ett socialt perspektiv. Vi är i Helsingborg och det är en plats som framförallt under 70-talet hade en otroligt stor betydelse för internationaliseringen av svensk fotografi. Det kan jag säga att det var inte så bra ställt med det i ganska lång bit in på 70-talet. Olika skäl, det fanns väldigt litet institutionellt liksom, ramverk för detta. Som idag, det var inte alls lika lätt att resa eller ta sig någonstans eller läsa böcker från eller fotolitteratur. Men här fanns redaktionen för en tidskrift som hette Aktuell Fotografi. Och den var ju då en kombination som ni ser här då, av, jag ska säga, den var ju idag nästan omöjlig typ av publikation som blandade då fototester, amatörfotografi, film och tävlingar och massa liksom grejer som amatörer gillar, som också det fanns också för liksom lite mer professionella personer, intressen kring det här. Alltså man lyckades blanda och ge, så man fick en otrolig liksom varierad och rik sammansättning. Men den var ju liksom en väldigt populär och amatörinriktad publikation. Men det genererade också pengar. Alltså det fanns ju reklam i de här. Det fanns ju massa saker som också andra typer av kanaler inte accepterade eller tog avstånd ifrån. Särskilt de som var lite mer så dokumentära eller och med en typ av politisk agenda där reklam och kameratester och sånt där, det var inte liksom vad man skulle syssla med. Det gjorde att man också kunde resa. Och man kunde besöka fotografer, man kunde göra intervjuer, man kunde köpa in böcker som också recenserades. Och så här fanns det liksom ett inflöde av intryck och kunskap om vad som pågick på den internationella fotografiska scenen. Den egentligen enda motsvarigheten till detta, det var det som då hette Fotografiska museet i Moderna museet, som det brukade läggas till. Nämligen den avdelning som hette Fotografiska museet, där man också hade resurser och intendenten Leif Wig framförallt var det som kunde resa. Men det här är bara en liten fingervisning om hur unikt det var. När han 1975 gjorde en lite längre turné i USA, finansierad bland annat av museet men också ett stipendium, så stod det i fototidningarna att nu åker intendenten Leif Wig till USA och vi ser fram emot vad han kommer tillbaka med för olika typer av intryck och referenser. Om man skulle skriva om alla de intendenter som dagligen nästan åker utomlands i Sverige idag så skulle det vara... Alltså, det vittnar om att det var en helt annan tid. Ja, i den här tidskriften som man vid första anblicken och idag då kan tycka alltså, vad ska man bry sig om en sån för med kameratester och liknande. Den hade ju också olika kröniker. Och börjar man titta på det här... Bland de första som intresserar sig för visuell kultur, alltså fotografi, reklam, medier, i tv och så är det faktiskt skribenter i Aktuell Fotografi. Och Ralf Nyqvist, han hade en egen kolumn kallad Vidvinkel som återkom. Och det var, tror jag, första gången 78. Och då är det så intressant, för vad han skriver om är ett porträtt av honom själv. För det är en av de saker som också blir väldigt tydligt. Det är en person som skriver mycket om fotografi. Och gör det gärna och gör det bra. Men om sitt eget är det nästan ingenting. Och i de böcker där det både förväntas och möjligheten ges, så är det som sägs ungefär, ja, avbildar den verklighet som jag ser den.
Och jag är intresserad av hur det ser ut som fotografi. Ingenting mer. Här så står det då i rubriken, idag är det fler fotografer än någonsin som kan betecknas som gatufotografer. Här presenterar Ralf Nyqvist två representanter för denna genre. De är ännu inte så välkända i Sverige, Gary Winogrand och John R. Gossage. Nej, det var de inte. De var inte så kända i Sverige. Och här kan man då se att det här är ett tydligt att det är ett bildspråk och ett sätt att förhålla sig till fotografin som han är bekant med och som han är inspirerad av och som han känner valfrändskap med. Nu har jag tagit Mark Cohen högst upp där och sen är det en känd bild av Gary Winogrand som också återges i tidningen. Mark Cohen är också en fotograf som han själv då skriver om i den här vidvinkel i ett senare nummer. Och som också faktiskt har legat lite sådär i bakvattnet en tid, men som institutionen Le Bal i Paris hade en stor utställning med för ett antal år sedan. Ja, aktuell fotografi, som jag säger, den blandade högt och lågt amatörers bilder med mer kända fotografers, men också solnedgångsbilder med sociala dokumentära projekt. Och det här är faktiskt första gången Jens S. Jensens bilder från Hammarkullen presenteras i offentligheten. De är tagna i mars och april våren 1973. De dyker upp i sommarnumret av Aktuell fotografi 1973, samma år, bara några månader senare. Här finns redan allt det som sen kommer att bli detta stora projekt. Det är en kombination av text i form av intervjuer med de som är avbildade. Det är reflektioner kring de sociala, politiska, ekonomiska villkoren och förhållanden och strukturerna. Han var trots allt arkitekt och hade hela detta perspektiv. Det är också intervjuer med ansvariga arkitekter och politiker. Det här, mycket mer än det som Ralf Nyqvist intresserades för. Det var det som var fotografi i Sverige vid den här tiden. Och det var otroligt intressant och bra. Men det fanns inte utrymme för väldigt mycket samtidigt. Som ni vet så blev ju Jens S. Jensens, det här är bara början på ett arbete som pågick då i fyra decennier. Han gör också De kallar oss bilbyggare och den kom ut 1978. Samtidigt får man säga så blir det en utställning på Kulturhuset. Och det ska också sägas att Hammarkullen blev en utställning på Fotografiska museet 1975. Och då hade det också kommit ut en bok 1974. Där ser ni också hur otroligt kort det var emellan. Hur snabbt, jag ska inte säga karriär, för det var inte så man såg det. Men hur snabbt bilderna kunde bli offentliga och cirkulera i ett stort och vitt sammanhang. I böcker, i utställningar på prestigefulla platser och så. Och då kan jag säga, ja, då hjälpte det att det var dokumentärt. Men det kunde också se ut så här. Den här är ju väldigt intressant för den är ju då en annan sida av fotografin i Sverige. En bit alltså starkt på 70-talet, fortsätter på 80-talet och så sker ett skifte får man lov att säga på 90-talet. Det var en otroligt manligt dominerad värld. Många dokumentärfotograferna var män. De porträtterade oftast väldigt maskulina arbetsplatser som industrin och varven. Dock är det intressant att när man tittar nära på de här skildringarna så kan man se en heterogenitet. Både så att det finns många, eller det finns ändå, kvinnor i de här tunga yrkena som skeppsvarv till exempel. Men också att det finns en annan typ av liksom etnisk sammansättning än vad man kanske tänker sig. Det här var arbetsplatser där det jobbade många människor från olika delar, framförallt Europa då. Det här är Kina Gottby som till utställningen Vi arbetar för livet som visades på Liljevalchs konsthall 1981 visade ett arbete som handlade om kvinnoarbete. Och det hade det funnits några till som hade gjort innan. Ann-Kristin Ek som hade gjort en bok, hon hade stått för fotografierna som också handlade om mer så kvinnodominerade arbetsplatser. Men här är det också intressant då.
titeln Den verkliga verkligheten. Här fanns det verkligen en tanke om att det med fotografi, med en dokumentär orientering faktiskt var möjligt och eftersträvansvärt att lyfta fram vad man betraktade som en typ av verklig verklighet. Sociala, ekonomiska, politiska, könsmässiga förhållanden som kunde beläggas statistiskt. Det kunde lyftas fram statistik om löner, arbetsvillkor, dubbel arbetsbörda och liknande. Så det här var inte bara frågan om Kina Gottbys egen personliga syn på tillvaron, utan här var hon ett instrument för att synliggöra och visa fram vad som faktiskt finns där. Ja, om den här typen av fotografi finns det också väldigt mycket att säga. Men det man säger brukar röra sig bort lite från bilderna i sig själva till den verklighet som skildras då och de problem som finns där. Samtidigt så kan man ju se att många av de här bilderna är ju också helt fantastiska som fotografier. Men de var inte tänkta att ses utanför sin egen kontext där av den här informationen som de också har. Här ser vi till uppslag. Och så här också återigen, så man använder sig ofta av möjligheten att låta personer som finns på bilden att också komma till tals. Så här är det då citat från de här personerna som har då blivit porträtterade. Ja. Ralf Nyqvist var en resande fotograf. Man kan väl säga så här att inom dokumentärsgenren så finns det ju, som Sven Nyqvist har skrivit om, gräv där du står. En idé om att ja, men det finns inga skäl att röra sig bortom den förhandenvarande tillvaron. Utan börja där du står, gräv, där kan du finna. Börja där. Men sen fanns det också, och det handlade mycket om etablerandet av Sida och pengar som fanns för kulturella utbyten och information om det som då kallades tredje världen eller u-länder. Så det fanns också många dokumentärfotografer som åkte och tittade på ungefär samma saker i länder som Indien, Kina, delar av Latinamerika och länder som hade befriat sig från kolonialt styre i Afrika. Men Ralf Nyqvist han reste också. Och han beskriver i den här texten med bilder från Moskva att han har en annan metod. Ofta stannar jag bara några veckor på samma plats. Mina bilder därför är den hastige besökarens, främlingens, om den utomståendes snabba registreringar och plötsliga intryck. Intryck från en resa. Om man ville diskvalificera sig inom liksom det dokumentära landskapet, då skulle man jobba på det här sättet. För det kan ju nästan betraktas som en typ av turist som reser in i någonting och fotograferar det. Och det beskriver han som sitt arbetssätt. Och då beskriver det här att det är ju liksom helt olika tankar om vad man gör och vad ens uppdrag är. Jens Estiensen stannade i 40 år på samma plats. Dokumentärfotograferna hade som ideal att man skulle vara så nära som möjligt. Här är en person som kommer, är där, iakttar, ser, registrerar. Och det finns också, tänker jag, någonting som har med den där resandes blick och som är exemplifierat i hans arbeten. Att har man den, då ser man annorlunda än vad vardagsmänniskor gör som lunkar fram i sin liksom, på väg till jobbet eller hem igen, hämta barn på förskolan eller Systembolaget och handla och sådär. Han lyckas resa egentligen var han än är. För otroligt många av hans bilder är tagna i Landskrona och Helsingborg. Men han har samma uppmärksamhet som när han är i Moskva eller på andra platser. Ja, Ralf Nyqvist fick också en bok publicerad i det som också var den här bokserien som också gjorde att Helsingborg och aktuell fotografi var ett sånt centralt nav i svensk fotografi, nämligen aktuell fotolitteratur. Och där är, jag tror det är den 11:e boken i serien. I alla fall, den kommer lite senare. Det har redan passerat ett antal och de flesta har varit då av dokumentärkaraktär. Den heter I Sverige. Så det finns en regional avgränsning.
Och som jag sa, många bilderna är faktiskt tagna då i Landskrona, så det, och det finns ingen idé om att det här skulle vara någon dokumentation av Sverige i någon liksom social dokumentär anda, utan just som en kan säga, serie intryck genom Ralf Nyqvists sätt att se genom kameran och vad den kan åstadkomma. Det betyder inte att det saknas liksom, politiska dimensioner. Men de är ofta underskruvade och har någon typ av ironisk karaktär. Så. Och att det finns en känsla av bristande samhörighet med en alltför ordnande samhällsstruktur. Det här är också den enda text som finns i boken. Den är visserligen översatt till både tyska och franska tror jag, och engelska, så att det fanns en idé om någon typ av internationell spridning. Och då kan jag säga, då är egentligen Ralf Nyqvist mer på plan än de flesta svenska dokumentärfotografer. För Ralf Nyqvists bildspråk, det var nog mer internationellt delat och erkänt. Ja, här står det ju, jag har inte heller försökt förklara någonting utan bara berätta min historia och hoppas att betraktaren kan återuppleva min berättelse när han eller hon kommer ut i verkligheten igen. Det finns liksom en rörelse mellan en personlig blick och bilderna och den gemensamma verkligheten. Ja, sådana här bilder har vi som är talande för sig själva. Stackars byråkrat som vandra lite tröstlöst så där mot sitt arbete i kanske tekniska nämnden eller något sånt där. Bakom honom så pågår juridiska förlustelser. Många av de här bilderna, om man skulle plocka ut dem och jag ska visa, jag har gjort det en sammanställning, så kan man bara säga, vad är det egentligen som pågår? Den där lilla pojken som liksom var som kysser han den här bilen eller liksom luktar han, alltså, han har lyckats fånga ögonblick som är, och det är inte så mycket ögonblick så där, men att det är någonting som man så här, undrar vad det är för någonting. Det är det ena. Det andra är hur strukturen i bilden är som en egen del. Alltså, det finns en musikalitet som bygger på själva liksom förmågan att komponera någonting i fotograferingsögonblicket. För alla de här bilderna, de är aldrig beskurna efteråt eller någonting, utan han har sett det där som inordnat. I det här fallet en person som sitter på bibliotek. Men alltså det är, om man bara skulle säga det, ja, det är bilden föreställer en person på bibliotek. Så det kan ju vara vad som helst. Men den här bilden har ju någonting som kommer av det sätt på vilket den här fotografen har uppfattat möjligheten att skapa någonting som har en liksom, ja, kompositionell struktur. Ja, personer som inte så ofta förekommer i de dokumentära skildringarna, det är människor i medelklassen. Eller någon socialgrupp 1 som det heter i Sverige. Här har vi bilder från en bank. Va? Och det är tydligt att det där är någon helsingborgsk borgerskap som är avbildade. Det här är också en av de få bilderna där man tydligt ser att den här personen är medveten om att hon eller han blir fotograferad. Annars är det nästan alltid så att de inte riktigt vet att vad som pågår. Och sen har vi den här långhåriga, lite hippetypen. Det var inte heller liksom personer som var jätte uppmärksammade. Det fanns några kollektiv som i Norrland som blev avdokumenterade. Men lite så här flumkultur och sånt där, det hörde inte heller riktigt hemma där. Det var delar av samhället som inte betraktades med så blida ögon. Nu är det så att använder man fotografi så kommer man alltid få med saker och ting. Benjamin kallade det optiskt omedvetna. Saker som man kanske inte tänker på, men som framkallar sig beroende på vem som tittar, men också över tid. Och helt plötsligt när man ser det här så börjar man titta på de här plastkassarna som blir signaler om en tid som var. Och där EPA till exempel, ni minns eller hur? Eller Martin Olsson som var sån här liksom, affärer som man gick till.
Och EPA var ju liksom dålig kvalitet. EPA-kvalitet brukar man säga. Så det letar sig in oberoende av att han inte ville förklara någonting. Eller egentligen hade så stor idé om att gestalta samhället och tiden på det här sättet. Så finns det massa olika sätt på vilket det också kommer in. Och då blir det också berättelser om ett förflutet Sverige. Här är också en sån bild som dels det där extatiska eller glädje och så. Det är inte heller så vanligt i 70-talets fotografier. Men jag tänker också de här träskorna som ligger där. Det blir lite som en sån där, om man skulle tala med Barth, som en typ av punktum, tidsmässigt markör. Så där. Här har vi en bild som i sin sinnlighet kanske träder ut mest av allt mot det som är den sociala dokumentärfotografin. Där den typen av dimensioner nästan aldrig finns med. Utan där det är liksom arbete, vardagsslit, dubbelt arbete och så vidare. Men där den här typen av liksom, ja, någon sinnlig sexualitet och liknande. Det var också väldigt ovanligt att det trädde fram i den fotografiska bildmaterialet. Mm. Sen om man tänker sig då att han var otroligt verksam och viktig för aktuell fotografi. Och aktuell fotografi var viktig för Ralf Nyqvist. Så var en annan tidskrift som redan började på 70-talet och hette Partisano. Enormt inflytelserik. Och det finns ju den här filmen som visas i samband med utställningen. En intervju med Nils Glasen som var en av redaktörerna. Som prisar och berättar hur fantastiskt värdefullt det var att jobba med Ralf Nyqvist. ETC var en tidning som hade en stark vänsterprofil. Men som var mycket mer eklektiskt och bildmässig och kulturvänlig får man säga. Än merparten av det andra, de andra vänsterorganen. Och där man jobbade otroligt mycket med bild. Och man beställde stora reportage av fotografer som fick åka till olika platser och sådär. Men så kunde man använda sig av bilder som inte alls hade med egentligen med texten att göra. Men som funkade superbra. Och här har vi en bild från en hiss som jag tror är på ett sjukhus. Som Ralf Nyqvist har tagit. Och som inte alls handlar om någon agenthistoria. Men det är en fantastiskt bra bild. Och ETC så visade då Ralf mycket av sina bilder. Och det är också, tänker jag, en sån här otroligt jättefin tidskrift. Den är inte så, alltså den trycktes på ganska dåligt papper så att den är inte så lätt att få tag på. Det här är taget i kulverterna på UB, Universitetsbiblioteket i Göteborg. Där finns inbundna, men det är inte så en tidskrift som man kan hitta så mycket på Tradera och liknande. Nu kommer ett antal bilder som visar just de här resorna som Ralf Nyqvist gör och han är ju bland annat i New York. Och det ser ut så här. Mycket liksom kapade och väldigt täta och mycket komposition. Ibland någon som iakttar fotografen och tittar tillbaka. Ofta är liksom motivet dolt bakom så det blir massa liksom bildmässigt otroligt alltså komplext med massa olika lager och skärpa, oskärpa. Man svävar en viss osäkerhet om bildrummets karaktär. Här är bilder från London. Och så där tänker jag göra en skärpa, oskärpa, väldigt fotografiska egenskaper som finns i kameran, hur han jobbar med texter som finns i det offentliga rummet som man komponerar in i sina egna bilder och där liksom personer dyker upp mellan olika typer av liksom texter och affischer och liknande. Irland var en plats som många svenska fotografer gärna åkte till och under 80-talet så gjorde ETC ett stort temanummer om Irland och även Ralf Nyqvist var där. Det är nästan en helt magisk bild av det riktigt vad hon gör nunnan. Så solljuset som letar sig in där.
Det bär nästan emot att säga någonting, för det finns en, tänker jag, en tystnad i en sån här bild som också tänker att hur man med det visuella kan fånga också andra typer av stämningar i ett rum. Så de här, hur han lyckas se de här händerna och de här cigaretterna och ljuset som faller ner. Han gör ju boken i Sverige, jag tror att det är 1978, och sen 1991 så kommer Karnevalen i Venedig, och det är ett samarbete med Anders Petersén. Och det är en bok av ett helt annat slag. Om man bara tänker boken som objekt så är den mycket mer lyxiös. Här fanns det helt andra resurser och helt andra idéer kring vad en bok, en fotobok kan vara och bör vara. Så kvaliteten i trycket, i bindningen, allting är mycket, mycket mer påkostat. Och det var inte meningen att det skulle vara det på 70-talet. Det skulle vara enklare att distribuera, det skulle vara billigt och sådär. Här finns ett omslag som är helt omöjligt. Det går sönder nästan man bara tittar på det. Men här är också intressant, det är ett samarbete mellan två fotografer. Han bjuder in då sin kompis Anders Petersén och så gör de det här tillsammans. Karnevalen är någonting som har intresserat dem båda länge. Och här finns också en annan typ av intensitet. Och då tänker jag mig att fotografen, eller Ralf Nyqvist, har blivit väldigt tagen av det karnevaleska och karnevalens hela karaktär. Så de här bilderna är mer förtätade, mer mörka, mer extatiska än det andra. Ser ut så här. Det här är uppslag från boken då. Då ser man hur fint tryckt det är. Också den här typen av bilder, man känner igen hans sätt att arbeta. Nu är ju karnevalen en iscensättning i en stad. Den finns ju på flera platser, men den i Venedig är den mest kända. Alltså, hela staden blir någon typ av scen för massa olika typer av aktiviteter. Men det isceniska, alltså inte den meningen att man iscensätter något, men det teatrala finns hos Ralf Nyqvist. När man tittar på alla hans bilder så dyker de här upp. Där är som om det faktiskt är en teaterscen som är fotograferad. Det här skulle, om jag sa så här, det här är stillbilder från Dramatens arkiv med uppsättningar som de har av sina produktioner, skulle man ju nästan kunna tro att det var så. En Beckett-pjäs eller en Tjechov-pjäs. Eller tre personer på samma liksom utrymme, helt avskilda från varandra, väntandes, rökandes, läsandes. Här dyker också en egenhet upp. Och det att han ofta låter huvuden liksom mötas på ett sätt så att nästan så här surrealistiskt. Det är två kroppar och ett huvud. Ganska märkliga bilder egentligen. De har också någon typ av scenisk karaktär. Återigen huvuden som nästan liksom frigörs och blir någonting helt eget. Eller är dolda så att man bara ser liksom en huvudlös kropp på det sättet. Ja, här är det så fint med den här skylten också, hur texten hela tiden, liksom, han väver in den och då får ju liksom en alldeles särskild betydelse för det här med poesi. Och sen är det så roligt med den här bilden och de här skrattande ansiktena. Där. Och hur den här personen, den här kvinnan som står där, verkar liksom, som man blir helt uppslukad av det hon läser där. 70-talet är det 80-talet är ju kanske liksom den period som man mest intensivt fotograferar. Men 90-talet är också en period där han tar mycket. Och här tänker jag också att de här är roliga att visa för hur starkt det här tidsandan träder fram i saker som man kanske inte tänker på just då. Men frisyrer, hur kläder man har, men också hur man rör sig. Och här har han också varit, det här är ju bilder då från Helsingborg. Men titta, liksom, man skulle säga att det här är New York eller det är liksom en annan stad. Att han bär med sig den här förmågan att omvandla någonting förbigående, försvinnande, snabbt upplösande till väldigt förtätade bilder som också då fångar otroligt mycket liksom, av människors liksom, aktiviteter och rörelser. Jag tänker att det här är bilder för en antropolog eller etnolog så skulle vara underbara liksom, källor. Nu kommer bara ett urval av tre bilder.
som är, tänker jag, så närmast magiska. En man som står och blickar ner i ett hål på en gata. Och där är det nästan är så att det här mörkret där nere är liksom livets avgrund. Och att han aldrig kommer att kunna liksom resa sig därifrån. Han är liksom fast. Att den där dragningskraften från mörkret där håller honom fängslad. Är den här kvinnan som vandrar över en gata i New York och som också liksom, nästan Bergmans sådär, sjunde inseglet? Ja, det var två. Det finns en bild också på utställningen som är gjord lite större av en pojke som hoppar upp mot en mur och där hans skugga blir som ett hål som han tycks falla in i. Genomgående är också att Ralph Nyqvist fotograferar sig själv. En av de bilderna är faktiskt publicerad och det är den med den långa skuggan. Den är baksida på i Sverigeboken. Det finns inte så mycket mer diskreta sätt att närvara som fotografen att låta sin skugga då bli en bild. Men han har också tagit sådana här bilder av sig själv i spegeln, men då ansiktet dolt med kameran. Eller den här lite mörka bilden där han är på väg att försvinna bort ur synfältet, men låter oss ändå ana hans anlete. Eller som med denna, som blir den sista bilden. Med kvinnan i Paris som döljer sitt ansikte med tidningarna. Med den ambivalenta rumsligheten som uppstår i att man både ser genom glaset in i lokalen, men också ser gatan bakom oss. Och där också ser fotografen. Så, tack så mycket.